Okej. Hur känns det att vara med i ett första historiska avsnitt om Frukoststund med oss? Nej, det är en stor ära. Jag har nog aldrig varit med på något liknande, tror jag. Så det är en stor ära, skulle jag säga. Men berätta lite om lägret då. Nu har vi bara hunnit göra två träningar. Kanske släpps det avsnittet innan match, kanske efter match. Vi får se hur produktionsbolaget hinner arbeta ihop videon helt enkelt. Det är ett viktigt läger, måste man ändå säga, utifrån sett hur att det är VM i sommar. Hur viktigt är ett sånt här läge i jämförelse med om det inte hade varit mästerskap i sommar? Nej, men det är klart att det blir extra viktigt. Alla vill ju försöka ta sin plats till VM-truppen och liksom sin chans att visa på sig. Så det är klart att det är liksom någonting extra som spelar roll. Men även när det är mästerskap så är det fortfarande ett viktigt läge för att kunna liksom, om man vill ta sin plats i truppen, bibehålla sin plats i truppen. Så nej, det är en väldigt bra chans med mycket matcher och oftast många minuter och många spelare som man har chans att visa på sig. Ska vi se dig med något gästspel? Ja, ja, det är väldigt viktigt. Är... Anna-Polin! Jag komma hit. Nej. Ja. Vi kör schemat. Kan man lägga till läxorna? För jag vet vad det Jag tror när det är trixen ska du få ta till tittarfrågorna. För att ni har varit väldigt, väldigt aktiva på våra sociala medier. Ja. Och vi har fått in några riktigt bra tittarfrågor. Och det kommer senare i programmet. Och ett kommer faktiskt beröra dina trolleritricks. Okej. Okay. Men Amanda, ska du ta nästa? Ja, men då har vi ju kommit in på delen kärlek. För visst är det så att... kunna överraska ibland, kunna laga mat och när han ska vara stark. Stark. Lycka till! Jag har inte gjort så mycket pinsamma grejer faktiskt. Något annat du har upplevt?
också pinsamt. Så jag tänker, gud, hon måste tycka att det är väldigt pinsamt. Det är så svårt att vara. Nej, alltså jag tycker ändå att vi är så pass bra grupp här att man, det finns inte mycket som man behöver känna att det där är pinsamt. Nu har jag fått mig inför folk som man inte känner eller någonting, utan det känns ändå oavsett så är det många som kan bjuda på sig själva att det blir ändå en stor kläder. Accepterar vi några svar. Vad blir det om kanske inte liksom som jag har gjort eller sådär, men i ungdomsanslagen så var vi i Ukraina en gång. Och jag vet inte hur, men någon skulle slå en ballong liksom baseballträ och så lockade flaskan som någon skulle slå med glider i händerna. Så flaskan. Nej, det var inte. Hon var där, men flaskan blir rätt i väggen och det blir ett stort hål. Och alla är tyst och så försöker vi förneka att det är vi som har gjort det. Men då kommer de upp med övervakningsbilder och så står alla där. Vem var det då? Det är Lilla Andersson. Inga kommentarer. Fy fan, ja det var... Vem var det i hotell? Alltså i hotell? Ja, det var hotell. Ja. Och vi försökte ju gömma det, eller de försökte gömma det. Ja, en blomma. Ja, jag försökte liksom textningen så. Men det fanns vis. Det fanns vis. Ja, det var svårslagen. Okej, men vad dröm? Vad drömmer du om i din fotboll? Nej, men det tycker jag är ganska självklart. Det är ju tjänning. Nej. Nej, men skämt åsido. Man valde ju PSG. Ja, men det är okay. Ärligt så. Ja. Du uppskattar. Och Mia? Nej, det är som Hanna säger att det är mästerskap för att uppleva ett mästerskap. Och såklart att ha framgångar med sitt klubblag. Mm. Och sen framförallt också att bli en bra förebild för unga tjejer och unga pojkar. Ja, det är ganska viktigt. Alltså tänk vad häftigt om vi hade något rent seriöst sådana. Alltså det är helt sjukt. Och det känns ju verkligen inte riktigt. Nej. Jag ser det. Motståndarna. Ja. Okej. Om ni får förändra en grej i datorn, vad hade det varit? Det är mycket man skulle vilja ändra. Om man aldrig kunde, men jag skulle säga att försöka få alltså, kompetenta tränare i tidiga ålder. Runt om i landet. Mia? Nej, det är som han säger, det är jättemycket någonstans som skulle vilja förändra. Men jag tror att kan vi bara förbättra alla förutsättningar för tjejer i yngre åldrar så tror jag att man kommer. Man ska satsa på tjejer för att de ska bli bra och inte lära dem. Lite bra. Kloka ord. Mm. Kloka tjejer. Frågorna. Okej. Vi börjar direkt då. J. Falk skriver: har Mia lärt sig något nytt korttrick? Nej, det har jag inte gjort. Men jag håller på att lära mig det här. Får jag visa mig sen? Ja, det kommer på dig. Lära mig att trolla bort en röd näsduk.
Wow. Det blir mysigt. Avancerat. Av Navy Blue Papillon. Ursäkta uttalet om det skulle bli fel. Vad är det mamma? Söta? Ja. Vad är det sötaste som jag har fått av era fans? Ni får bestämma om du ska. Jag har fått en sån här pärlplatta som med ett foto på den, som de har gjort ett foto på mig. Det var faktiskt väldigt fint av små källor i min hemmaklipp. Ja, det var roligt. Jag skulle också säga alltså bilder som de har tagit, eller collage, eller om de har bakat. Jamie_B07. När började ni spela fotboll och har ni spelat på en annan sport? Jag började spela när jag var 5 år gammal. Började med fotboll, sen några år senare började jag med basket som jag höll på med till jag var 16 år gammal. Och sen var det en kort period med innebandy där också. Jag började också spela när jag var 5 och sen några år senare så började jag med innebandy och volleyboll och höll på med de andra tre sporterna tills jag var 15-16. Sen fick jag välja om jag ville bli det. Ja, det räcker. Och sen sista fråga här av Alva Hus. Vad tycker ni om era klubblag? Jag älskar mitt klubblag. Jag har ju spelat i Kristianstad i 11 år nu, går in på min 11:e säsong. Så att jag har stort hjärta för mitt klubblag. Jag är en spelklubb till PSG. Men jag är riktigt imponerad alltså, av planerna vi har, alltså, alla ledare och av klubben överlag. Det är liksom vad man verkar att det är på alltså, en till nivå. Det kan jag verkligen tänka mig. Ja. Vi har grymma förutsättningar. Ja, men då har vi väl kommit in på sista delen, eller? Ska du dra lite korta regler, eller? Det är tre snabba. Tre snabba. Detta är Hanna. Hanna är den gula bananen. Mia. Den gröna. Den Så det ni nu anser är mest av någonting ska ni komma snabbt. Räcka upp antingen om det är Mia. Okej, så vi börjar. Mest slarvig. Ding. Ena. Kolla mest fotboll. Ja, jag kör faktiskt upp. Jag tror att vi måste nog räkna som fotbollslag. Ja. I landslaget. Det kan vi tillställa. Okej, den här då. Eftersom Mia skulle söka in till Bonde söker kärlek så kanske hon har en fördel, men mest romantisk. Okej, då vill ni såklart höra på. Jag är inte romantisk. Det kan jag inte säga. Det känns ändå, alltså, jag kan vara små och romantisk ibland. Men det känns som Mia ändå, hon är duktig liksom, matlagning och alltid omtänksam. Jag får kämpa för jobben, så jag hittar någon att vara romantisk med. Ja, det är sant. Kan komma här på vardag hos oss. Jag har en invånare med oss. Så, Ja, det var väl egentligen det hela från det första avsnittet här med frukstum med oss. Och vi vill ju såklart tacka så hemskt mycket att ni ville vara med på det här första avsnittet. Tack!
Tack själv. Tack så mycket. Ja. Tack. Ha det bra, hej! Ha det bra.